Glöm inte att fortsätta prenumerera, sprid vidare, gilla, dela, kommentera och bidra till att eh, vår kanal helt enkelt fortsätter att eh, spridas. Så att vi får ut våra muslimska röster i de fina rummen och så att på säga. tal om muslimska röster så har vi ett fullspäckat program till Ramadan. Ja. Stjärn Späckat. Ska vi, vi namedroppa lite Nej, för. Nej jag tycker inte det, jag inte. Tycker vi väntar med det. Vi väntar med det. Yes. Men, det, men är... det kommer att bli bra en Ja det kommer att bli jättebra. Det är väldigt vettiga individer som kommer med vettiga röster om vettiga ämnen. Och vi menar då alltså i väntan på Iftar. Precis. Som kommer sändas livesändas Precis. under Ramadan helt enkelt. Precis. Precis. Så det kommer att bli mycket bra. Vi kommer ut med mer info. Yes. Idag så har vi ganska kaosigt avsnitt, om jag får säga jag det själv. Säga, det jag är säga. typ lite så halvt uppgiven, halvt förbannad, halvt jag vet inte vad. Yeah. Eh, vad vi kommer att prata om är det som ingen som är insatt i samhällsnyheter har, kan ha kunnat missa. Och det handlar om eh, det här påstådda hedersförtrycket som sker. Och nu har man eh, fokuserat sig på förskolor. Bland annat. Uh, så vi tänkte presentera och diskutera lite runt två olika dokument som har blivit tillgängliga. Och vi kan börja med att... Jag tänker, jag kan, jag, vi kan börja lite kort introduktion mm -hmm. om hedersproblematiken mm -hmm. överlag. Alltså detta började... Om jag minns rätt, ungefär 20 år sedan kanske. Mm. Lite mer. Mm. Det började ganska mycket när Fadime yeah. eh, mördades. Mm. Eh, och då drog det igång, det blev uppmärksammat. Och jag kommer ihåg, eh, vi var ganska liksom unga och färska i Islam och Dawa och så här. Och väldigt tidigt var vi ute liksom och man översatte Fatwan från olika tjejer Och om hur dåligt hedersvåld är och hedersmord. Att det är förbjudet i Islam och så yeah. vidare. Det var där det började. Och eh, där var det ju liksom. Eh, då, då såg vi inte riktigt vart det var på väg. Mm. Eh, nu har det skett väldigt mycket. Mm. Det har gått i en väldigt, väldigt eh, problematisk eh, riktning och utveckling av organisationer som är ganska islamofobiska eh, och driver på och göder islamofobin på olika sätt. Eh, och vi, vi har ett av dem, jag kan ju nämna GAPF till exempel, Glöm aldrig eh, Fadime och Pela eller Pela och Fadime. Väldigt eh, så här problematiska, skumma typer som är där som fäller ur sig Uh, och jag har, sett, jag har pratat med folk som har deltagit i deras utbildningar exempelvis, som uttrycker sig som att de är väldigt islamofobiska. Mm. Och det är där det har gått, liksom, det har blivit en, en antimuslimsk mm. uh, grej. Att koppla hedersproblematiken till islam och muslimer och bredda det på ett sätt som, som vi kommer att se idag exempel på. Mm. Mm. Som, som gör det hela väldigt, väldigt problematiskt. Ja och det som är problematiskt är att, alltså, i, det som skedde där och då, det finns ingen som skulle säga emot att detta är fel, att det är extremt, att det inte har någonting med islam att göra. Jag tror inte ens Fadime var muslim. Ska vara ah, okay, ja. ja. Jag, så, så som jag har förstått Jag har inte helt koll på det Jag vet, problem, jag var knappt tolv bakom jag, jag, så förstår jag att hon inte kom från en muslimsk familj. Okay. Så att det gjorde det hela ytterligare lite intressant. Mm. Eh, men i alla fall, det, det är där det börjar yeah. Men även om, om, om det skulle Precis, vara så att hon finns, kom från en muslimsk problemet familj. Problemet finns såklart. Ja definitivt, muslimer. det är inte det vi vill förneka. Men vad det har urvattnats till att talas om idag, när man Precis. talar om heder och hedersförtryck och det Precis. ena och det andra. Precis. Det är vansinne om du frågar mig. Låt uh, oss titta. Vi uh, kan yeah. ju bara lite som blivit... Uh, det har gjorts några rapporter. Ja, en, de eh, huvudsakliga är en 2019 och en 2021. Och det har man då sammanställt i ett slags arbete nu. Ja, precis. Nå, så det, det gjordes en behovsinventering 2021 som är ja. väldigt intressant att titta på. Som vi ska titta på och lösa i. Mm. Eh, och sedan så har det gjorts nu en granskning. En mm. revision. Mm. Eh, statsrevision. Malmö, alltså Malmö stad, har granskat. Eh, de olika delarna då som är relevanta, socialtjänsten, förskola och liknande och kommit fram till att, tror det eller ej, så menar man att det görs för lite orosanmälningar. Mm. Alltså kopplar vi det här till hela LVU-grejen mm, mm. och eh, där liksom eh, vi får inte allt för sällan rapporter om Eh, felaktiga beslut och mm. problem med LVU som vi har påtalat, som jag har påtalat innan eh, ganska offentligt. Och vi kan ha avsnitt om det också så småningom, mm. prata mer om det. Men tro det eller ej så kommer man nu med ett dokument som säger att vi har inte tillräckligt ja. med orosanmälningar. Det, vi vill ha fler, vi behöver fler. Ja, men, men hur många finns. är det som finns idag? Det är ju öppet för vem som helst att se. Ungefär 2200 säger. orosanmälningar idag. Yeah. Yeah. Och det är bara i Malmö stad. Det är bara i Malmö. Per yeah. månad. Per månad, exakt. Per månad. Yeah. Alltså det är galna siffror. Yeah. Och du vet, när, när jag hör hur folk drabbas av orosanmälningar. För de drabbas av orosanmälningar. Mm. Hur det godtyckligt det används. Det sätter skräck i folk. Alltså yeah, det har ja, blivit klar. en slags terror. Ja, yeah, eh, Där människor bara... De, de, man blir rädd bara för oron av att bli orosanmäld. Mm. Alltså, och, och den rädsla det skra, skapar, talar man inte om mm. i det stora svenska samhället. För att oftast är det inte de som drabbas. Det är minoriteter, det är invandrare, det är väldigt mycket muslimer som drabbas. Mm. Och såklart, de flesta av de här 2200 årsanmälningar går inte vidare. Mm. Och det i sig är ett problem. Mm. Alltså att de flesta är ogrundade. Men bara det här att känslan att få uppleva det, att få genomgå det som förälder. Eh, att ogrundat bli anmäld. Mm. Jag, tänk hur du skulle ha känt att du utan grund blir polisanmäld. Alltså du vet bara, bara bli försatt i den situationen. Eh, och jag känner flera som har blivit utsatta för detta. Ja jag, jag känner också till familjer som har lämnat landet på grund av sådana här grejer. Precis, där det är orättfärdigt. Ja, och, katastrof. Och, det, och jag menar, det i sig pratas, det problemet pratas för lite om. Mm. Och är ett stort problem. Och det, vi kan prata, ha helt avsnitt om det. Men nu, det är det man säger alltså. Yeah. Man säger att det har gjorts för lite anmälningar kopplat till just heder. Mm. Och fokus på förskolan. Vilket också är intressant, för vi pratar om väldigt unga åldrar. Yeah. Vi pratar upp till 6-7 års ålder i princip. 7 år man går i skolan redan. Precis. Så förskolan, det är upp till 6 år tror Precis. jag. Vilket gör det hela väldigt skumt när de pratar om exempel. För du vet, de tar in en massa grejer i de här rapporterna Som och Som pa paragrafrytteri? men jag har sett även vissa politiker, nu har det blivit politiserat också. Så nu är Moderaterna uppe och, oh. eh, du vet så här eh, Ja och sossarna och ja, kritisera ja, ja, ja. sossarna för att de inte har gjort tillräckligt i Malmö för att det är de som styr. Mm. Och, och uh, man försöker utnyttja det. Och tyvärr ja. även sådana som kallar sig för muslimer. Ja ja, man ser Går dem. in i det och försöker rättfärdiga det här som vi kommer att se är katastrofalt. Mm. Och, och uh, vi borde ta avstånd från dessa. Ja, Särskilt de som kallar sig för muslimer och går ut med detta. Borde vi ta tydligt avstånd från. Uh, och jag, jag tror att, och man ser, det man ser där, det här med just det åldrarna jag ville peka på, var att man pratar till exempel om bortgifte. Ja. Vem gifts bort i förskoleåldern? Kom igen. <laughs> är du med? Ja, ja, ja. Alltså, varför blanda in det just när man talar om förskola? Mm. Man blandar in så många olika saker mm. i detta som vi kommer att se. Man försöker dra i allt. För att svartmåla och, och göra detta till mycket farligare och större än vad det faktiskt är. Yeah. kanske är. För att det, en sida av det är, okej okay, om du pratar om tvångsgifte, eh, mm. alltså tvingad till att bli bortgift. De talar om könsstympning och så här. Yeah. Tamam, det här är... Ehm, Ämnen som behövs diskuteras. Ja. Och det finns absolut att om sånt sker, det kan vara problematiskt och si och så här. Men sen vad man har alltså kokat ner det till, återigen, och de frågorna man pratar om idag som handlar om heder, ja. bland förskolebarn, är tramsigt. Vi ska kolla. Ja, Lå, ska låt kolla. oss introducera. Um, I det här arbetet som har blivit gjort, ja. först och främst, vad har varit underlaget som, till denna här granskning och sammanställning. Ja, ja. Och hur ser det ut? Så då är det ja. då den här, underlaget är från 2019. Precis. Och det är framställt utav en som Jag tror det står där och, i rapporten, om du går ner lite grann. Nej, i din där, om du går ner där lite. Mm -hmm. Så står det här, eh, precis. I genomfört kart var det inte det? Eh, den där ja. Den här. Yeah. Det står då att genomförd kartläggning 2019 och behovsinventering 2021 framkommer att det finns en utbredd problematik kring heder i Malmö. Genomförd granskning bekräftar att det förekommer hedersproblematik för barn i förskoleåldern i Malmö. Precis, så man har alltså grundat. Detta är taget från den här senaste revisionen, granskningen, Exakt. Eh, vilket visar att de de i princip grundar den här granskningen mm. på ett problem som de har härlett från 2019 och 2021. Exakt. Behovsinventering. Och den som gjorde det arbetet, först och främst, värt att poängtera, Hanna Cynthia. Ja, Hanna Cynthia. Ja, så hon, hon, hon har eh, Från PI, från Pedagogisk Inspiration. Ja, precis. Intressant nog, Pedagogisk ins Inspiration är den avdelning i Malmö stad som ska jobba med islamofobi. Mm i skolor och liknande. Mm. Och det här, den här behovsinventeringen, eller behovsinventeringen kommer just från dem. så en 180? Alltså det, det, ja. är ju inte, det är ju inte, jag, jag fattar inte, hur. Alltså jag blev överraskad ja. själv. Och när vi går in i detaljer så kommer man fatta, var, vad menar vi ens precis, med detta här? Precis. För att inledningsvis, i, i det arbetet som gjordes då, den här granskningen 2021, inleds så här. Syftet med granskningen är att bedöma om arbetsmarknads och socialnämndens verksamhet avseende arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck gällande barn är ändamålsenligt. Helt enkelt gör man någonting 2023. åt det... Detta är från 2023. Ja, förlåt, förlåt, 2023. Yeah. Um, Syftet är också att bedöma om förskolenämndens arbete är ändamålsenligt för att uppmärksamma de barn som lever under hedersrelaterat våld och förtryck samt om samverkan mellan arbetsmarknads och socialnämnden och förskolenämnden är ändamålsenlig inom granskningsområdet. Så det man säger, kort och gott, om vi ska sammanfatta det där, man, man granskar ifall de olika avdelningarna i Malmö stad som bör jobba med detta mm. gör det. Mm. Och man menar att de gör inte det. Alltså mm. resultatet att man kommer fram till, att de inte gör exakt, det. Exakt. Och det är baserat på att det är för få anmälningar. Ja, ja man definierar det själv. Man säger det, att och, man inte man, bedriver ett ändamålsenligt arbete. Eh, och att man inte bedriver ett ändamålsenligt arbete för att uppmärksamma barn som lever under hedersrelaterat våld och förtryck. Det är summa och det, summarum. Och det, är precis, och det säger man, det förstår man genom att det är för lite anmälningar. Mm. Och det är för lite anmälningar i förhållande till hur stort problemet är. Men har vi nämnt och hur, hur många? Stort, och hur stort problemet är. Mm. Baseras på den här 2019 2021. Exakt. Förstår du vad jag menar? Ja, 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 Så allting ja, ja. kokar tillbaka till ja. 2019 och 2021. Ja. Så låt oss titta mm. på vad säger ja. de här? Vad är problemet? Vad är, hur utbrett är det? Ja. För att ett problem är ju väldigt utbrett eller inte alls utbrett beroende på hur man definierar problemet. Mm. Alltså vad man inkluderar mm. i problemet. Mm. Så ska vi titta lite ja, grann. Vi kolla ja vi kollar på det, men värt att nämna också är att mellan januari Fram till oktober 2023 mm. har det kommit in 14 orosanmälningar som yeah. de relaterar till Hedo. Så utav... Var det verkligen Jag tror 14? det Men det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Här, mellan januari fram till oktober 2023 har totalt 14 orosanmälningar gjorts. Uh, en genomgång av de 14 orosanmälningar som ingår i denna granskning visar att det endast varit i två av ärendena som Resursteam HEDOR har kontaktat. Så uppenbarligen är det bara två som har varit uh, anledning nog att kontakta att det här bevidare, Resursteam. Exakt. Resursteam HEDOR bjöds in till mottaget under våren 2023 för en utbildning. Men vid intervju framkommer att, ja detta här är också jätteintressant. Vid intervju framkommer att det kan finnas personal inom arbetsmarknads och socialförvaltningen som själva upprätthåller hedersnormer. Men enligt intervju med mottaget är detta inget som har diskuterats eller problematiserats. Så man kommer med ja. sådana konstiga påståenden. Vad man menar helt enkelt att personal som är muslimer Kort sagt. Det, det är hur vi, yeah. det är, hur, det är svårt att tolka det som något annat. Yeah. Särskilt när vi läser det här. Så låt oss läsa. Yeah. Så, så detta det, är från 2019? Det är från 2019, 2021, behovsinventeringen. 20, okay, tamam. okay. Och det är vad de har mätt här. Va, vad är det de möter so, av hedersproblematik? Upplys oss om vad är hedersproblematik 2024? Precis. Jag ska ta några utdrag. Mm -hmm. okay. eh, de säger så här, barnen först. Vad möter vi? Så pratar man om barnen. Det räcker att gå in på det. Mm. Eh, de allra tydligaste och mest förekommande exemplen på hedersproblematik. Som varje grupp tar upp i någon form. Handlar om hur könsrollsmönster och ideal uttrycks av barnen på olika vis. Så könsrollsmönster. Mm. Okay. Du kan tycka vad du vill om könsroller. Men vad har det? med hedersproblematik att göra. Exact. Det är inte nödvändigtvis kopplat till hedersproblematik. Mm. Könsroller finns överallt. Yeah. Det finns i det svenska, svensk kultur, det finns i eh, olika muslimska kulturer, det finns överallt könsroller och uppfattningar om könsroller. Mm. Så, hur, var är den nödvändiga kopplingen som görs där till hedersproblematik? Det är det första. Det andra är, får vi inte lov att ha en annan syn på könsroller? Exact. Måste man ha en Eh, vänsterliberal, progressiv, jag vet inte vad. Mm. Syn på könsroller. Mm. De flesta i världen har det inte. Exakt. Vad gör dig till och er syn till en bättre, eller den vi alla måste anamma? Mm. Det är det som är grejen. Ju. Det är det som är det underliggande. Ja. Den underliggande rasismen. Yeah. Är att vi är bättre än er. Mm. Våra normer är bättre. Vår syn på könsroller är bättre. Vår syn på sexualitet är bättre. Vi är bättre. Mm. Okay. Så säger han så här. Det märks i, så nu. Hur märks det här? Mm. Det märks i lekar, i klädsel och i tal. Man berättar om pojkar som inte lagar mat när man leker rolllekar Som inte, inte dansar eller pärlar. Det är flicksaker. Oh farligt. Att man definierar saker som flicksaker. Eller att man har andra intressen. Gå in på varenda leksaksaffär i det här landet. Mm. Och så titta på hur leksaker är uppdelade. Mm, mm. Pojkleksaker, flickleksaker. Exactly. Avdelningar, väldigt tydligt. Mm. De flesta pojkar väljer vissa slags. De flesta flickor väljer vissa slags leksaker. Det förekommer att uh, ibland så väljer en flicka det som anses vara pojk. Men normen, det exactly. allmänna, är uppdelat. Okej. Okay. Uh, rosa är en flickfärg. Som man inte ska använda eller ha på sig. Pojkar får inte ha nagellack. Eller klä ut sig i klänning eller liknande. Ens lek på förskolan. Så förskräckligt! Efterblivet. Har du förstått? Det är katastrof. Det här är heder. Det här är problematik. Pojkar ska inte ha nagellack. Får inte ha nagellack eh, och klänning. Ja, alltså, ni, de ska, pojkar vill, eller ska inte klä ut sig som transor. Ja, <laughs> ja ni, för det är det ja, det handlar om. Men kom igen. Om vuxna vill göra det, det är väl deras sak. Men att barn, alltså, och du ska gå in och påverka hur föräldrar uppfostrar sina barn, i vilken syn men, de har på, på sånt här. Vad har det med heder att göra? Men bara en annan liten parentes, en annan aspekt utav det. Pojkar eller flickor, vi snackar om två-, åringar här. Vad ska en flicka med nagellack till? Jag vet! Och vad ligger bakom det? Är inte det där, du vet, sexualiserande? inte det där? Precis, precis. Du har helt rätt. Okej, vi kan ta någon, ska vi säga, Barnens syn på köns och familjeideal syns även i heteronormativa rollekar. Heteronormativa rollläkar. Kom igen! Okej, okay. du kan tycka vad du vill om heteronormativa rolllekar. Det vill säga att du har mamma, pappa, barn. Är en Istället för pappa, pappa, barn, och mamma, mamma, barn, och jag vet inte alla de andra konstellationerna som Nej, man försöker, mamma, trycka, pappa, på, som man försöker och... trycka på. Som man försöker trycka på folk. Okej, okay. hur, hur är det kopplat till hedersgrej? Hedersförtryck? Hedersvåld? Alltså kom igen! Det här är syn på sexualitet, det här är syn på könsroller. Du kan tycka vad du vill om heteronormativa eh, sexualsyn eh, eller liknande. Men det är vad som är rådande för muslimer generellt sett. Och det är vad som är rådande för även icke-muslimer. Ja exakt, det var precis det jag Kom skulle igen. säga. Yeah. Kom igen! Alltså det är typ, om inte du går i våra tåg som en regnbågsriddare i fram... I, i, Så i, framme... du faller du under hedersproblematiken. Här är ett annat. Så detta var no det här är citerat från någon. Mm. Vårdnadshavare förbjöd sina barn att klä ut sig. Det var också vissa som ansåg det olämpligt för flickor och pojkar att leka med varandra. Vilket jag kan tycka är drastiskt. Du vet när man lä läser det så här vid första yeah. taget. Vadå? Pojkar och flickor är i den åldern, klart de ska kunna leka med varandra. Men, men kolla här vad det som syftas. De uttryckte att det var en skam. Att det var skam och vi hade svårt att kommunicera till föräldrarna när det handlade om barns utforskande av den egna kroppen och sexualiteten. Alltså vi pratar nu om fem, sexåringar och utforskande av kropp och sexualitet och leka med barn från... Det är det här de problematiserar. Om ens det är fem, sexåringar? Det kan alltså, vara yngre än så. Det här är helt förbannat... Alltså det här är ju helt sjukt. Det här är sjukt. Jag ner, det här är när jag hörde detta om jag ska vara ärlig. Okay. För... Någon berättar att barnen har sagt att man inte ska säga ordet snopp. Det är inte okej. Okay. Vad är problemet med det? Vi lär våra barn att inte använda vulgärt språkbruk. Exakt. Det är vår kultur. Exakt. Det är vår tradition. Det är vår religion. Vi använder uttryck som, behövs anv som kan användas när, när det behövs. Mm. Men det är ingenting vi går runt och säger, vi använder inte sådana ord. Vi lär inte bara våra barn att använda f-ordet och vi lär dem inte använda h-ordet och vi lär dem inte heller att säga dessa ord om det inte behövs. Exakt. Det, här, det här är vår religion, det här är vår kultur. Vad, vad, säger, vad säger att er är bättre? Och vad har det med heder att göra? Det har ingenting med heder att göra. Inte utifrån ett islamiskt perspektiv. Det har att göra med gott uppträdande, det har att göra med blygsamhet, det har att göra med att man inte är vulgär. Man värnar om den egna alltså integriteten. Det här är så, tramsigt, här är så du vet det, Har du hört den där stopp min kropp? Nej, stopp min, ja, de lär säger säga stopp min kropp, ja, men det här är så, så motsägelsefullt. Någon berättar eh, precis, det är inte okej. Okay. Man beskriver hur nakenhet har blivit tabu även bland små barn. Oh. För 20 år sedan var det självklart att leka naken i vattenspridaren, Skitsnack. skriver någon. Skitsnack. Men nu verkar det vara lika självklart att behålla underkläderna på. Ja, det är det vet, romantiserar förr. Ja men förr, då kunde barnen springa omkring nakna. Nu springer de omkring med underkläder på. So att. Exakt. Det är folk med andra kulturer som inte, särskilt när de springer omkring pedofiler, på våra gator och liknande, när man inte kan hantera det problemet ordentligt, såklart folk är oroliga mm. och, och vill eh, skydda sina barn. Det är inget konstigt med det. Skulle man tycka det är okej att tonåringar springer omkring nakna? Exakt. Nej, det är skillnad mellan tonåringar och barn. Såklart det är skillnad, men man lär ju barnen på ett visst sätt. Man har en viss syn, man har en viss kultur. Även om man, me att man, även man menar att barn inte är sexuella på det sättet som eh, ungdomar är exempelvis. Vi fortsätter. Eh, många barn, främst flickor, är noga med att inte visa sin kropp när de byter om. Eller när det är vattenlek. Ett exempel gäller pojkar som reagerat väldigt starkt på en, en flicka gick utan strumpbyxor efter att ha varit ute i regnet. Ett annat gäller en flicka som blivit oerhört ledsen när en pojke såg hennes trosor. Okej. Okay. Hon värnar om sin egen kropp var eller har är Vad det med blytsam? heder att göra? Ja, det är alltså vad det med problematik alltså. alltså, Okej. Okay. En del barn måste byta om på toaletten eftersom de inte får visa sig nakna för andra. Och barn som behövt byta om i omklädningsrum har blivit ledsna. Både för att de tvingats byta om inför andra barn och för att de inte vill behöva se andra barn utan kläder eller i bara underkläder. Så när det, här, det här, när jag tänker på det här, så tänker jag på mina egna barn. Som själva en dag, du vet i en viss ålder, jag minns inte om det var två-tre års åldern, börjar så här dra sig undan när de ska utföra sitt behov. Även när de hade blöja. Ja, ja. De gick och gömde sig bakom soffan <laughs> eller så här. Och, och så helt plötsligt, nej jag vill inte visa. Yeah. Du vet, de blir blyga. Exakt. Och det är naturligt som många beskriver, yeah. många föräldrar beskriver det, det är någon, en fas liksom, yeah. som barnen går in i. Och det menar vi, att okay, det är något naturligt. För, men hur formulerar de det här, de får inte lov? Men de kanske inte vill? De vill ju inte. De är inte bekväma. När man bejakar det. Mm. Man bejakar det de själva vill och kän känslan, fittran som vi kallar det. Mm. Det naturliga tillståndet av att ha blygsamhet, av att vilja täcka sig. Mm. Täcka sin nakenhet, mm. det man upplever vara sin nakenhet. N när vi, vi bejakar ju det. Mm. Det är ju ingenting som vi ser som negativt, tvärtom. Det är en del av anständigheten som blir mer och mer relevant ju äldre man blir såklart. Mm. Och när man är vuxen så är det väldigt relevant, för då gäller ju regler. För vuxna, alltså man sina, Jag, jag, jag själv, jag blev muslim i vuxen ålder, mm. under hela min uppväxt, jag hatade att, du vet de här gruppduscharna, 10 pers det, det, var, det var inget med... Det handlar om integritet, exakt. Det handlar om kroppsintegritet. Blygsamhet och... Såklart, såklart. Det är, vi, det är en självklarhet när vi talar om vuxna. Det är ingen som tvingar, vuxna kvinnor och, och män att duscha tillsammans, omklädningsrum tillsammans. Såklart. Mm. Men barn får ju också de här känslorna Jajaja. tidigt, utan att någon trycker på dem. Exakt. Och det vuxna gör, det är väl inget fel med att barnen gör det redan i barndom, även om det inte är av samma orsaker. Mm. Även inte om det inte har samma innebörd och mening. I alla fall. Och detta... Du vet de här, norma, de här nya värderingarna, alltså de här liberala värderingarna, progressiva värderingarna. Ja, de uppfostrar ju sina barn enligt sina värderingar. Ja, exakt. Så varför ska inte vi kunna uppfostra våra barn enligt våra värderingar? Mm. Ja, det är det som är grejen Okej, de säger vidare så här. Dessa föreställningar går också, igenom, går också igen i utmaningar som uppstår kring Toalett och hygien. Många barn får inte gå på toa med någon av motsatt kön. Eller när, den andra, eller när andra barn är där överhuvudtaget. Några behöver vakt utanför toaletten. Får nu, är det att de inte får eller att de inte vill? Hur många vill gå på toaletten när andra ser på? Alltså, alltså kom igen, alltså. Och oavsett vad, vad har det med heder att göra? Säg det här är de sämsta värderingarna, okej. Okay? Könsroller, bla bla bla. Vad har det med he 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 heder att göra? Okay. Sen säger de så här Det beskrivs att manlig personal inte får hjälpa till på toaletten eller vid duschning. Det nämns också att man inte har velat att manlig personal ska byta blöja på barnen. Jag får inte ens byta min egen dotter hon vill inte. Sina folk, jag vet icke-muslimer, mm. som, och det här har jag känt länge, som inte vill att män byter blöja på deras barn. Mm. Varför? På grund av oron för, bland annat för pedofili. Ja yeah, vi vet ju hur många gånger det har, det har hänt. Ja, exakt. På förskolan yeah, yeah, det är inte I Malmö. Och, yeah. okay. och inte en gång. Och inte en gång. Mm. Så, klart som mm, tusan mm. att föräldrar känner oro och vill dra, ha försiktighetsåtgärd <laughs> Vad har det med heder att göra? Men nu ska du få höra det bästa av allt. Kör. Jag vill ha en trumvöver. Nu ska du höra riktig problematik ett tydligt tema i materialet är religiösa normer. Da, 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 da. Vilka religiösa normer tror du? Är? Judiska? Kristna? Buddhistiska? Ett tydligt tema i materialet är religiösa normer som uttrycks av och mellan barnen. Ordet Halal och Haram. Halal och Haram är vanligt förekommande någon påpekar att detta språ språkbruk har blivit normaliserat även bland barn som har svenska som modersmål och som inte själva är muslimer. Så det har en massa svenska icke muslimska barn som grundskriver 'Halal haram haram' Du <laughs> har assimilerat Jakob och Linus. Elhamdulillah! Ja, alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> Mashallah barnen gör dawa! Ja, <laughs> Okej, nu skämt åsido. Hör alltså jag känner mig Dessa helt är. uppgiven när jag hör de här grejerna. Och så grejerna. säger de så här. någon påpekar att detta är precis har blivit normaliserat av svenska, eh, av eh, barn som har svenska som modersmål och som inte själva är muslimer. Personal tar upp matsituationer. Här är det framförallt laddningen kring fläskkött. Dun, dun, dun. Det man bränner sig, det är laddat ämne fläskkött är ett laddat ämne Sina. Okej, okay. personalen tycker att det är ett laddat ämne. Jag är inte Barn, veganer. Som är rädda. Barn som är rädda för att äta gris, för att det är haram. Barn som hånar andra som äter gris, säger att det är äckligt. De hånar dem genom att säga att det är äckligt. Och man blir smutsig. Och att man får prickar om man gör det. Vissa barn säger att de inte kan leka med de som äter gris, och barn som äter fläsk blir retade. Det är ju inte bra såklart. Nej, men men ju, vad just, har det med heder att göra? Men även om, hur stor utsträckning sker ja, det? Sånt Har trans. det ens skett? Jag vet inte om vi ska ens lita och tro på de här. Det här verkar vara SD... Jani, eh, om vi ska resta. vara helt transparenta, jag vet att det har skett. Okay, men men vi snackar en av hundra, du vet, och det är en sån konstig grej. Det... Okay. Men även om, vad har det med heder att göra? När, när, när någon eh, är vegan eller vegetarian och, och barnen är vegetarian och säger att det är inte är bra att äta kött och så vidare. Då, då säger man att oh, det här är en stark starkt barn med, som, vet vad, som gör medvetna val och vet vad de vill och så En vidare. Ja men du vet, då bejakar yeah. man det och då det är det inte ett problem. Nej. När någon är vegan och talar emot att äta kött. Mm. Men att tala emot att äta fläsk som är äckligt, ja. eh, så, så, som jag tycker är äckligt i alla fall. Ja. Jag får tycka att det är äckligt. Ja. Kom igen. Tycker du det är äckligt att äta men, hundar? Vänta, vem, tycker svenskar det är äckligt att äta hundar? Men vem gör du vi säger, får vi säga att det är äckligt att äta hund? Jag hoppas det. Ja men i vissa länder äter man hundar. Ja. Ja, ni får inte säga att det är äckligt att äta hund, hund, för det är hedersproblematiskt. Men den hunden är åtminstone ja, död, har du inte sett när de äter och levande ja. sådana tjocka larver och hit och dit? Gammal. och det är proteiner oh. och det tredje och det fjärde. Okej, okay. för en del barn, avsluta, jag avslutar. För en del barn är det också, säger de, haram att vara med vid fester och högtider som Lucia, jul, påsk. De får inte sjunga julsånger eller följa med till kyrkan. Alhamdulillah, de har lärt sig bra. Okej, okay. vi kan tycka vad vi vill om det här. Yeah. Okay. Man ska inte reta någon för att de äter fläsk. Du får lov att tycka att det är äckligt. Du får lov att säga att det är äckligt. Mm. Det är jag menar, kom igen. Mm. Eh, men, vad i skogen har detta att göra med men då kommer Hedersproblematik. Hedersfolk. Vi, men Sina, vi kommer och varför till väljer man varför väljer man att dra in det här i en sådan rapport? Ja, och då om inte det är att binda problemet till islam, till muslimer. Mm. Jag ser ingen annan anledning. Mm. Och jag undrar vad man har ställt för frågor, och jag undrar vem som har svarat. Det är 13 förskolor om jag, jag har ska kolla här Eh, av nästan 200 i vi Malmö. Vidare framgår vi en behovsinventering som gjorts på 13 av Malmö stads förskolor, att hedersnormer kommer till uttryck redan när barnen går i förskolan. 13 av 195 förskolor i Malmö stad. Jag undrar vilka förskolor det är. Jag undrar vilka de här lärarna som har svarat är. Jag undrar deras ideologi, vad den är. Jag undrar om de talar sanning eller de förvränger saker vänta, och ting. Senare. Vi har redan sett ett exempel med den här Sörbo, Särbo Sör, eller vad Heter, Stolpskottet. Är från Örebro. Hur, hur, hon är rektor dessutom, hur man förvränger saker och ting. Mm. Eh, så varför, vad säger jag att inte detta är förvrängt? Mm. Var är kritiskt Men, tänkande? Här, var är källkritiken? Två, två punkter. Så vi, vi har precis konstaterat 195 förskolor i Malmö. Så vad hade varit relevant att, eh, var hade det varit relevant att vända sig och också ta information utav personal kanske på förskolor? Mm -hmm. Vidare har intervjuer genomförts med rektor och personal på tre förskolor. Okay. Utav 195. Okay. Det är den första punkten. Okay. Den andra punkten. Så författaren till det här arbetet, eller den som har samlat ihop den här Hanna datan, Sintia. Hanna Sintia. På PI. På PI exakt. Så efter att detta publicerades, så publicerades en motdebattartikel, Just kan man äh, säga. Som undertecknades av 18 individer som alla var doktorer, professorer, forskare. Precis, forskare precis. Och de eh, kritiserade, typ var, var har du fått detta ifrån? Det här precis. är vansinne. Det är och, ovetenskapligt, det är eh, stora brister i det här underlaget, yeah. hur det har tagits fram, yeah. vad som har inkluderats. Samma yeah. i princip kritik som vi för nu på ett sätt eller yeah. annat. Men låt oss komma till boven. För vad? För man måste ge Hanna, Eh, cred också. Mm. Mm. För när hon ska svara på kritiken mot henne, vad svarar hon? Hon säger, Nej, men det här var inte meningen att det skulle komma ut. Oj. Det var inte meningen att det här skulle bli offentligt och det här är inte en vetenskaplig grund för att basera fakta på. Okej, okay, så hon avvisar, eh, avfärdar vetenskapligheten, vilket yeah. jag fattar. Eh, men, men varför göra något så här? Även om, särskilt om det inte kommer ut. Om det får stå okritiserat. Vad vet vi, vad vet jag och du nu? Om inte de här som svarar och nu kommer vara med i så kallat granskningar och liknande efter den här eh, behovsgrejen 2021 och mm. 2019. Att de inte baserar sin bedömning nu på de här ovetenskapliga premisserna. Exakt. Och, varför, och va, Hur blir det bättre av att detta inte skulle komma ut? Det, det, ska ju, det kommer ju ändå ut till relevanta och ansvariga yeah. i, i, inom Malmö stad. Mm. Hur gör det saken bättre? Tvärtom, det är ännu värre. Alltså det är det, bra att det kom ut. Jag har svårt vi, vi, vi tackar jag... Gud för att det kom ut och det synas. Alltså att, ja. att man faktiskt avslöjar sånt här trams. Mm. Nej, alltså du vet, de som känner mig vet att eh, det brukar ofta vara svårt att få tyst på mig. Men jag känner mig ganska uppgiven och mållös, för att det här är ett sånt totalt vansinne. Men, men man kan kolla lite på andra grejer som har fastställts i den här eh, som publicerades slutet 2023, eller ja, till och med början ja. 2024. Eh, man nämner så här, barn i förskolan ska inte bli ensidigt påverkade, till förmån för den ena eller den andra åskådningen. Därför ska undervisningen vara saklig, allsidig och icke-konfessionell. Och då Vilken menar jag på... Vilken BS. <laughs> ja. är det är både BS och det är biased. Och det jag vill mena med det, det är att bara för att man inte har myntat den här sekulära extremsekulära ideologin. Eh, extremliberala förhållningssättet till livet som en livsåskådning i form av religion betyder inte att arbetet som sker och som de vill ska ske ännu mer att det inte är konfessionellt till detta. Totalt vansinne. Detta är konfessionellt. Konfessionalism eller konfessionalitet bör inte vara begränsat till religion, det. utan till livsåskådningar generellt sett, till ideologi och generellt sett. Mm. De lär ut någonting som inte är sakligt. Det är absolut inte sakligt, mm. det som lärs ut i skolorna. Det är inte allsidigt. Absolut det är inte, inte så att man presenterar för och motargument. Ja, här har vi argumenten för en traditionell familjesyn, och här har vi argumenten mot en traditionell familjesyn. Och så får ni elever bestämma själva. Mm. Så gör man inte. Alltså, vem försöker man lura? Vem försöker man blåsa? Säg själv. Det man gör, väldigt tydligt, är att man får fram en syn som är ovetenskaplig i högsta grad, Försöker man lägga fram som sanning. Mm. Alltså som en absolut sanning. En, man dyrkar en guldkall man är De som menar att det är absolut sanning, eller sanning överhuvudtaget. Inte bara är de paradoxala, för de är ofta de som förnekar ens befintlighet av sanning. De är dessutom... Eh, dessutom är de ovetenskapliga, ogrundade. Extremister. Mm. Vi som religiösa, är väldigt måna, och försiktiga, i vad vi deklarerar till att vara absolut sanning. När vi har en tolkning av en text, så säger vi det här är en tolkning, en av flera möjliga tolkningar. Mm. Vissa texter är otvetydiga, där säger vi detta ser vi som sanning. Mm. Dessa! De säger att saker och ting är sanning, och dyrka dessa guldkalvar så som om att de vore gudomligheter. Som inte ens får if ifrågasättas. Skulle barn ifrågasätta dessa eller ha en annan åsikt. Så blir de vad? Vad ska de bli? Ska de bli orosanmälda? Mm. Är det det vi vill? Är detta vad man kallar för åsiktsfrihet? Nej. Yttrandefrihet? Oh alltså religionsfrihet? Och barn och föräldrar, och detta, är, går, detta måste vi betona varje gång vi pratar om detta. Det är en mänsklig rättighet enligt deras definitioner mm. av mänskliga rättigheter. Mm. Okay, som de jämt och ständigt lyfter upp. Deras definitioner av mänskliga rättigheter, så har föräldrarna rätt att uppfostra sina barn i enlighet med deras religiösa värderingar och övertygelser. Det är, är föräldrarnas mänskliga rätt. Så att de kommer in nu ska på olika sätt, bland annat via orosanmälningar, skrämma folk från att ens ö, uppfostra sina barn i att ha traditionella värderingar, familjesyn, sexualsyn och så vidare. är Det bortom vad som är okej. Okay. Det är absolut inte okej okay och det kommer inte göras utan motstånd. Mm. Vi måste då... prata om detta, vi måste kritisera. Mm. Vi, om det behövs, anmälas. Vad som än behövs. Ja. Tills det högsta instansen. För, för du, där nämnde du en punkt. Du vet, det, det handlar inte mm. om att det är... Och föräldrar måste säga ifrån. Föräldrar måste bli mer medvetna om vad som sker. Och de måste börja säga ifrån. Mm. För att du vet, 100% i de här frågorna, man kan inte vara passiv. Och sen vakna upp helt plötsligt, dina kids i 20 år och bara Hur blev du så här? Nej men för att du lät dem bli så här liksom. Precis. Men, men du nämnde en, en nyckelpunkt här, du sa traditionella. För det är det mm. det, det handlar om. Man, man målar upp det till hedersförtryck, extrem religiositet och liknande. Men vad det handlar om är att du får inte, vara, du får inte ha tradition. Precis. De ska mynta nya narrativ. Inte, och nya vi behöver inte ens kalla det tradition. Detta är vad som gäller hos 99% procent av världens befolkning. Denna ideologi som svenska skolor för fram som enda sanningen. Och varpå de ska grunda ytterligare orosanmälningar och sätta ytterligare skräck i föräldrar. Mm. För det är, är, det är, det. är en extrem minoritetsåsikt yeah. i världen. Yeah. Det är sjukt. Mm. Att de tar sig den rätten. Och detta är någonting vi eh, måste utbilda oss mer om. Då det finns verklig hedersproblematik. Det som, började, det som det började med. Med hedersmord och liknande. Då är vi de första att komma och hjälpa till om det behövs. Exakt. Men att hålla på på det här sättet det är inte okej. Okay. Och den politiker som ger sig in i detta kommer att bli kritiserad av oss. Kommer möta politiskt motstånd av oss. Mm. Vi kommer att ta avstånd från dessa mm. och se till att alla muslimer och, och fler därtill mm. tar avstånd från dessa människor. Yeah. För i slutet av dagen, vi vill kunna leva våra liv så som vi vill leva våra liv utan att någon dikterar för oss hur vi ska göra det. Precis. Inom ramar där man i samförstånd och i samexistens kan leva med varandra och respektera varandra. Precis. Ingen här säger att lille, lille... Nej, Det här är inte ens accepterat för gemene svensk, Nej, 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 inte en chans. Hade, hade jag ens berättat detta till min pappa, han hade inte trott på mig ens överhuvudtaget. Yeah, yeah. Men, men, men det jag ville komma till det är, du vet. Vi säger inte att lille Jens som vill ha en rosa klänning på sig, ha nagellack, jag vet inte, dansa på en rosa ponny och gud vet vad. Han ska få göra det om han vill, såklart. Men bara för att det finns 99% andra som inte vill det, då ska man inte bli en slags outcast i samhället och det är det fel på. Låt han göra vad han precis. vill, men låt oss göra vad vi vill. Vi, precis, vi lägger oss inte i vad andra gör Exakt. med sina barn och hur de vill uppfostra dem, hur mm. de vill utbilda dem. Mm. Det är deras sak, det är mellan dem, och sen är det mm. mellan dem och Gud, om de tror på Gud och så vidare. Yeah. Det, det är en annan grej, men vi precis som inte vi vill påtvinga våra värderingar på andra, det kommer tillbaks yeah. till det i slutändan. Yeah. Åsiktsfrihet för yeah. Guds skull. Så som vi inte vill påtvinga våra värderingar på andra, mm. så vill vi inte att andra ska påtvinga deras värderingar på oss. Och vi har rätt. Att uppfostra våra barn mm. enligt våra värderingar. Jag tycker mm. det är väldigt bra mm. att eh, föräldrar faktiskt verkar göra detta i Malmö. Eh, både muslimer och icke-muslimer. Jag vet att även många kristna och judar och andra problematiserar detta väldigt mycket. Så att eh, mm. vi, vi får se vad som händer helt enkelt. Men ja. politiskt kommer vi vara aktiva i denna fråga och beröra denna fråga så gott det går. Subhanallah. Jag, jag måste bara dra en sista grej. Um, och det är det här att man kommer i de här uh, dokumenten som man utgår ifrån, mm. de här protokollen och granskningarna. Det kommer sådana um, uh, parentespåstående som om man inte lägger märke till dem så försvinner de. Yeah. Här till exempel. Vid de tillfällen som pedagogiska utvecklingsenheten håller utbildningar om barns sexualitet och normer och värden kommer ofta frågor upp som rör hedersproblematik. Ämnet anses vara laddat hos vissa pedagoger. Sen kommer det här då. Mm. Till exempel för att de själva kan leva i en hederskontext. För att de kan känna sig utpekade. Eller för att de själva upprätthåller hedersnormer som yrkesverksamma i förskolan. Baserat på vad? Det här är så äckligt av den här författaren. Det är så fult. För att det är så selektivt. Exact. Ja, det skulle kunna vara dessa yeah. orsaker. Men det skulle också kunna vara orsaken av att personen, pedagogen, anser att detta är islamofobiskt, mm. rasistiskt, mm. felaktigt, mm. köper inte skitet. Mm. Ursäkta nu, nej, det här. jag blir bara förbannad. Yeah, yeah, yeah. Alltså, det är så fult av dem. Det är rasistiskt. Mm. Det är islamofobiskt. Så den enda förklaringen för att de här pedagogerna inte ställer upp på det här skräpet, är för att de själva befinner sig i en hederskontext. Och hur vet du det? Hur vet du det? Din rasse. rasse Nej, men Det är jag rent blir, jag blir, Nej, men Det är trams, alltså man, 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 man är blir dum jag... i huvudet. Sen är bara en sista tanke, sen ja. det har blivit utdraget. Ja. I slutet av dagen, för det, fokuset här är förskola och små barn. Sittna. barn är barn. I slutet ja. av dagen. Även om vi skulle ta alla pojkar och alla flickor, och vi skulle slänga på dem rosa kjolar. Till slut kommer och kommer säga Ha! Din eh, kjol är lila! Yeah. Alla våra är rosa! Ha, yeah. <laughs> Kolla din kjol! Barn är barn i slutet yeah. av dagen! Yeah, du vet yeah, man, yeah, yeah. Man, man problematiserar detta som om att de är intellektuellt. Och vill du, de vet... problematisera det de kallar för hedersproblematik. De här äcklena. För de är äckliga. Vill de verkligen problematisera detta? Problematisera? Youtube Problematisera mm. barnprogram. Mm. Problematisera västerländsk populärkultur. Yeah. Var tror ni barnen i första taget och främst får idag det här med att rosa är en flickfärg. Mm. Och blå är en pojkfärg. Mm. Var får ni var får de det här ifrån? Ständigt, hela tiden. Jo, Genom YouTube och film och eh, vad heter de här eh, barnprogram och det ena yeah. och det andra. Yeah. Och en annan och, intressant och grej. Grejen är att vi kan ha en djupare diskussion. Absolut, vi skulle kunna ha en djupare diskussion med sådana här genus, eh, extremister, kan vi kalla dem. Om vad kom först? Är, är detta ett socialt, är det någonting som är socialt konstruerat? Det, det vill säga att det är något vi pushar på, barnen om att det finns olika könsroller, eller är det någonting biologiskt? Mm. Och jag är ganska övertygad, efter att ha eh, läst en hel del forskning, medicinsk forskning, biologi, vetenskap, och inte pseudovetenskap, låtsasvetenskap, så som genusvetenskapen till stor del är, mm. är jag ganska övertygad om att till hög grad det är både också det sociala och det biologiska, men till hög grad är det biologiskt, genetiskt eller det vi kallar för fyttra. Mm. Någonting inifrån mm. och inte någonting utifrån. Mm. Men vi, får, vi kan gärna ha lägga fram bevisen. Vi får gärna lägga fram de vetenskapliga bevisen. Mm. En sista bomb. Ja. Vi hinner en sista. bomb. <laughs> okay. Deras argument menar på att könsroller är socialt konstruerade och de existerar inte. Mm. Så jag har också tagit del av studier där olika eh, individer blir tillfrågade. Vad är manlighet? För det är alltid man, mannen ja. som är den onda. Mm. Ja, ja, ja. Vad är manlighet? Och alla ger ett svar som ifrågasätts. Nej, det där kan en kvinna också eh, mm. besitta. Och så vidare och så vidare och så vidare. Så man menar på att det som är manligt är negativt. Det är ondskefullt och det är konstruerat och så och så. Det är väl en, eh, utgången av feminism ja, i viss del i alla fall. Men, ja. Så när vi har en kvinna som en dag vaknar upp, eller hon känner att hon är född så och så vidare och så vidare. Hon bara, men jag känner mig som en man. Typ min mission i livet är att jag ska bli en man. Jag tänker som en man. Jag känner att jag beter mig som en man. Då ska man helt plötsligt hurra för detta och det är klart att du är en man! Du kan vara en Apache helikopter om du vill. Men vad händer med att allt som var manligt var skadligt och att allt som har med könsroller är ko konstruerat, men i en annan sits så bekräftar man det och man hyllar det? Sina jag, jag vet inte, du vet det här, det är så mycket paradoxer och motstridigheter i det här. Men det tar att diskutera sig ett helt eget ja, program. Jag på det, att har gjort, dum i det har här. gjorts en hel del. Eh, intressanta saker i USA. Mm. Eh, dokumentärer som har kommit. Vi kan tala om det någon gång. Eh, What is a woman? Till exempel oh, och så vidare. Yeah. Den fick ju enorma du vet, så här, yeah. genomslag i yeah. USA och, och yeah. runt världen. Yeah. Eh, och det, och mycket annat liknande. Jag har sett <här> någonting för länge sedan. En, ett, en dokumentär som heter Gärnevask. En norsk dokumentär. Är det hjärnvask? järnevask eh, jämställdhetsparadoxen. Mm -hmm. Väldigt intressant om mm. jämställdhet mm. och det här könsroller mm. och liknande. Biologiskt versus ja. socialt av Men det kan vara ett eget... Ja, Men allt det här allt, allt detta. <laughs> Hur mycket vi håller på och tjafsar könsroller bla bla bla. Vad har det med heder att göra? Yeah. Vad har det med hedersproblematiken egentligen att göra? Och, och halal med, alltså. Sallallahu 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 Okej okay, Sidna, ja. som sagt jag håller på att bli dum i huvudet av yes. de här frågorna. Yes. Det är sånt trams, idioti. Yes. Yeah. Um, vi ska avrunda. <coughs> och vi avrundar med vår klassiker. Glöm inte, jag har nämnt det nu. Detta blir tredje avsnittet i rad. Det är en knapp man behöver trycka på. Den kostar ingenting. I Sverige vi har ett motto som heter gratis är godast. <laughs> Klicka på knappen prenumerera. Om ni håller med oss men inte, eller om ni håller emot, och, eh, eh, emot skriv, oss, kommentera. skriv, kommentera, dela, sprid om vi vidare. Om att det är någon som lägger fram starka argument så kan vi ja. ta upp det i nästa avsnitt och försöka Än prata Än så länge det. så har inte argumenten vi har fått emot oss varit särskilt starka. Utan det har varit en snabb kommentar och sen har man inte motargumenterat. Men vissa har kommit med intressanta vinklar yeah. som är väldigt uppskattade. Ja. Så fortsätt göra det, eh, och den här resan mot, uh, vad ska vi kalla det? Den nya upplysningstiden i Sverige. Där vi förhoppningsvis kan bidra till att folk vaknar <laughs> eh, och, och fattar en vad som händer. En profetisk upplysning. Inshallah. Inshallah ta tamam. Tack så jättemycket, på återseende. rahmatullah.